I den här inspelningen samtalar Lunds universitets moderator Martin Degrell med Marcus Tullberg om hur samspelet mellan musiker och instrument fungerar. Då har klockan blivit 2 och vi hälsar välkomna till Lunds universitets monter här på bokmässan. Jag heter Martin Degrell och jag står här med Marcus Tullberg som är lärare och forskare på Musikhögskolan i Malmö som ju tillhör Lunds universitet. Jajamän. Vi ska prata om den här boken, ja. Din doktorsavhandling. Jajamän. Wind and Wood, Affordances of Musical Instruments, the Example of the Simple System Flute. Du är ju musiker då, bakgrunden kan man ju säga. Ja. Men varför tog du steget till forskning? Vad lockade med det? Jo, det var flera saker som lockades till den här banan. Bland annat var det att jag undervisar på Musikhögskolan i Malmö och undervisar på konservatorium i Danmark och har undervisat ganska mycket på folkhögskolor och hade gjort en hel del observationer kring just hur musiker handskas tillsammans med sina instrument, hur de tänker genom sitt instrument, och det var enda vägen att börja gräva i det här helt enkelt, så att det fick bli en bok utav det. Det fick bli en bok? Ja. Så det är då en studie om, hur ska man uttrycka det, relationen och interaktionen mellan musiker och deras instrument. Ja. Varför detta? Varför var det just fokus av detta? Det är klart du har din egen bakgrund så att säga med, som musiker själv. Varför just detta fokus? Ja, man kan säga att det finns kanske två spår kan man säga. Det ena var precis det som jag nämnde innan, att det var studenter, elever som var i 20-årsåldern och uppåt. Det betyder att de hade spelat mycket, i vissa fall väldigt mycket, innan jag fick stora nöjet att undervisa dem. Och då, när vi jobbade då under lektionstid, så gör man ju olika saker då. Man lär sig repertoar, jag håller på med folkmusik, man jobbar med stämmor, kanske improvisation. Och jag lade märke till att det fanns då mönster i hur de här olika personerna angrep detta, liksom löste situationerna genom sitt förhållande till musikinstrumentet. Så det var det ena, att jag märkte att här finns någonting som direkt påverkar den musiken som faktiskt kommer ut, men som sker där lite grann i det fördolda. Så det var ett av spåren. Och det andra spåret är ju det här, har med kreativitet att göra. Och kreativitet är ju ett väldigt vitt och på många sätt väldigt luddigt begrepp ju, som kan vara svårt att ta på. Och kreativitet är ju viktigt i alla sammanhang. Och naturligtvis jobbar man på musikskola där våra studenter förhoppningsvis ska försörja sig på sin kreativitet i någon mån, så blir det också viktigt att förhålla sig till detta på något vis. Och så det har jag också varit med om under de här åren jag hållit på, att när vi pratar om musikinstrument så kan det framstå ibland som väldigt, väldigt nördigt. Man pratar om träslag, man pratar om klaffar, man pratar om små tekniska detaljer. Men det vi egentligen pratar om är ju kreativitet. Så att genom att forska på det här, eller fundera på det här, hur vi använder oss av vårt instrument, så blir det en väg in att i alla fall komma åt och konkretisera en dimension av kreativitet. Ja. Och i centrum för den här studien, då har vi då instrumentet som på engelska heter The Simple System Flute. Och den ser ut så där. Så här, ja. Och jag frågade dig, ja, men vad ska vi kalla den då? Simple System Flute, jag förstår inte alls vad det betyder. Och då sa du, ja, enklast är att säga traversflöjt kanske. Ja. Ja. Jag kan göra en kort förklaring vad det är för ett instrument. Och det har ju faktiskt inget riktigt bra svenskt namn, men traversflöjt är väl det närmaste. Och sen får man vidare förklara att det finns en massa olika sorters traversflöjter då. Men man kan säga att det är en föregångare till den moderna tvärflöjten som ser ut så här. Och medan den moderna tvärflöjten uppfanns i mitten av 1800-talet och blev liksom successivt den dominerade formen av tvärflöjten, så har den här flöjten levt kvar och idag befinner sig liksom i olika traditioner och olika genrer. Och det är det, om jag bara går vidare och förklarar varför just det här instrumentet då är intressant i den här studien, så är det för att dels är det mitt eget instrument, så jag har ett egen relation till det, vilken det underlättar, och jag har ett eget stort kontaktnät av andra som håller på med det. Men i och med att det här instrumentet också befinner sig i, ganska djupt inbäddat i olika musikaliska traditioner, så befinner det sig också djupt inbäddat i olika estetiska världar, vilket gör att när man pratar om
hur man förhåller sig till sitt instrument, så ligger det på något sätt latent i de här olika facken, kan man säga. Studien då, om vi ska kort säga någonting om den, du både då intervjuar musiker, men du också observerar dem i deras praktik, så att säga. Kan du förklara lite hur du gick tillväga? Ja, absolut. Så i de här olika traditionerna så fick jag tag på personer som har jobbat med att etablera eller återetablera eller applicera den här flöjten i olika musikaliska världar. Så jag sökte upp sådana här stilbildande musiker, kan man säga, och vi genomförde intervjuer / musikaliska laborationer där vi diskuterade, spelade, funderade tillsammans. Så det var ett sätt, liksom ett spår att få tag på, kan man säga, en mängd av olika förhållningssätt bland professionella och väldigt skickliga och medvetna musiker. Den andra studien, då var vi ju tillsammans 6 stycken flöjtister som var någorlunda inne på samma typ av musik, alltså gehörstraderad folkmusik. Men den nivån skiftade bland de som var med. Det fanns de som i princip bara plockade upp instrumentet när någon annan närvarande och i liksom lite festliga sammanhang, och sådana då som jobbar med det dagligdags. Så det var liksom ett annat sätt att få ett annat, kan man säga, analytiskt tvärsnitt på det här med förhållandet till instrumentet. Mm. Sen har du bygger ju då det här på ganska intressanta teorier, kan jag tycka, om kognition och så vidare. Vi behöver kanske inte grotta ner oss alldeles, det har vi inte tid till, tror jag, men kan du säga någonting om det här, dels det här begreppet affordances som du använder i titeln, vad det är för någonting och hur kognitionen kommer in i det hela? Ja, absolut. Affordances, ja, det finns ju till och med i titeln, vilket jag har blivit starkt kritiserad för. men också älskad för. Affordances är ett nyckelbegrepp. Och det myntades av en psykolog på 70-talet, en amerikansk psykolog. Och han jobbade med perception primärt, visuell perception framförallt. Han grundade något som heter ekologisk perception, eller ekologisk psykologi. Och ekologi i det här fallet handlar om miljön som vi vistas i, situationen. Och tesen är att vi kan inte förstå vår perception och inte heller vår kognition utan att ta med situationen. Inte som ett påhäng där människan liksom befinner sig, utan att man är hela tiden situerad i detta. Och det får ganska drastiska konsekvenser när man pratar om perception. Om man hela tiden har det analytiska utgångsläget att en människa befinner sig i sin situation. Och det var en reaktion mot andra skolor av psykologi som är mer byggda kring experiment och i laboratorier och så. Och i detta då så är affordances handlar om meningsmöjlighet eller meningserbjudande, säger man ibland på svenska, eller affordanser, kan man säga. Och det handlar om det här att vi varse blir inte objekten i form av liksom en fysisk objektiv enhet, utan vi varse blir allting i termer av meningsfullhet, i termer av att vi vill göra någonting. Är jag törstig så kommer jag ha ett visst förhållande till den här flaskan. Det står mitt namn på flaskan. Det är också att jag har ett visst förhållande till den. Ett annat förhållande än vad du har. Du kanske inte är törstig. Jag kanske är törstig. Skulle vara jättetörstig, skulle jag se den i mina ögonvrå. Men, och det blir, framförallt så blir det då intressant när det handlar om musikinstrument, för att det blir så påtagligt vilka handlingsmöjligheter, vilket meningserbjudande i termer av musikalisk praktik som vi har till våra olika instrument. Så hur ser en musiker då på sitt instrument? Är det liksom som ett verktyg vilket som du kan plocka upp, du kan ta den flöjten eller vilken som, eller är det väldigt, väldigt viktigt att det här är absolut min flöjt, jag har skräddarsytt den enligt mina önskemål? Vad har de för relation till sina instrument? Svaret är ja. Alltså det är alla detta, det är hela det spektrat, verkligen. Vissa som kan ha ett väldigt osentimentalt förhållande, musiker som borrar i sina flöjter då, om vi pratar utifrån studien, just för att det ska åstadkomma någonting. Vissa som vårdar dem som nästan som religiösa artefakter och så. Och vissa vill se dem som en förlängning av sin kropp. Och så det finns hela det spektrat, vilket i sig är intressant. Och jag tror att det har att göra med också naturligtvis att musiker är ju inte en typ av människor, utan det finns ju liksom hela spektrat. Och
på samma sätt finns det hela aspektet vad det handlar om, hur man, vilken typ av relation man har till sitt instrument. Var faller du själv in i på det aspektet? Är det liksom Jag tror jag faller nog kanske lite mer in i det här verktygs spektrat. Att jag har inte något större sentimentalt förhållande till mitt instrument, men däremot vet jag att skulle jag bli av med den här flöjten så skulle jag få vänta i flera år för att få en ny utav samma flöjtbyggare. Och när jag väl skulle få den så skulle det ta mig 2 år att liksom bygga upp min relation, alltså inte i sentimentala termer, men i spelmöjligheter på det, för det tar så lång tid liksom. Just efter, då har det med att göra med att instrumentet av trä och det kommer med vissa liksom egenskaper. Ja, det verkar vara återkommande det här med att liksom hitta rätt flöjt och att liksom hitta vägen in till den. Medan, som du var inne på tidigare, att vissa har nästan, ser det nästan som något heligt medan andra är mycket mer pragmatiska. Ja. Men du skriver också att det finns en laddning i objektet instrument. Alltså att kanske själva ordet då, eller du skriver det finns en fundamental men samtidigt svårfångad aspekt av musik och musicerande som grundas i instrumenten. Kan du säga någonting om det? Mm. Vad jag försöker komma åt där är väl, om vi går tillbaka till det jag beskrev inledningsvis, men de här studenterna som jag haft, där jag märker att de löser saker på olika sätt och det kommer ut olika typer av ljud, olika toner helt enkelt, så sker det ju någonting innan de där ljuden kommer ut. Men om jag ska våga mig på en drastisk generalisering kan man nog säga att inom musik och musikundervisning på låg så som på hög nivå så är vi mycket i det ljudande naturligtvis. Det är en ljudande konstform. Men det betyder att när om du spelar för någonting för mig så kommer jag kommunicera på det jag hör. Men det betyder också att det finns någonting i själva processen som pågår mellan musiken och musikinstrumentet som vi ganska sällan adresserar. Och när vi adresserar det så kan det bli på ganska komplicerade metaforer eller så. Så där menar jag att det finns någonting i den processen som är lite osynligt och som vi inte heller har jättebra vokabulär för. Så det finns en möjlighet, en väg framåt där. Om jag bara får göra ett litet tillägg så hade jag ju förmånen då att få studera på författarskolan för Anna Klara Törnqvist där borta. Och då blev det väldigt intressant hur de här processerna, de konstnärliga processerna skiljer sig åt. Där man på författarskolan, där är ju det är en annan liksom temporal dimension man befinner sig i på något sätt. Och där processen i sig kan vara fokus för liksom reflektioner och bearbetning och tankar. Jag kan tycka att det där försvinner lite grann inom musik. Där är vi bara på andra saker, men det finns någonting där som vi skulle kunna göra mer utav. Mm. Du tar upp här nu, jag tror inte det är du själv kanske som har sagt, men du noterar i boken att det finns en uppfattning om att instrument inte på något sätt är passiva artefakter. Är det något du håller med om? Ja, det får jag nog säga. Att det finns ju liksom hela tiden en respons från instrumentet. Och det ser ju naturligtvis olika ut beroende på vilket instrument man spelar. Men det finns ju någon slags feedback i det där hela tiden. Och när man spelar ett instrument länge, tror jag säkert fler kan känna igen sig, så börjar man också tänka på musik, kanske genom sitt instrument. En pianist som hör ett piano kan lätt liksom reagera med fingrarna. Om jag hör en flöjt så upplever jag tonen liksom i svalget på något sätt. Som om jag själv skulle producera tonen lite grann. Och det där blir ju mer och mer integrerat ju mer man håller på. Och på det sättet så är inte instrumenten bara liksom en output-maskin som förmedlar det som man tänker eller hör inom sig. Utan det finns hela tiden en växelverkan där. Avslutningsvis, vi sa inledningsvis att du är lärare också såklart. På vilket sätt har den här studien eller den här forskningen påverkat hur du ser på att lära ut eller för den delen observera dina studenter? Vad har du? Det har lett till en större och större nyfikenhet på vad de har med sig när de kommer. Om man tänker att musikundervisning kan på ett sätt se ut som en ganska linjär progression och kan vara så i vissa fall. Men det behöver inte vara det alls, utan det kan vara mycket mer en snirklig process. Och då kan det vara väldigt intressant för mig
att se var de kommer ifrån. Också vilka andra typer av instrument de har. Är det en flöjtist som har spelat mycket piano så kommer den personen att ha liksom en verktygslåda vad det gäller kanske ackordtänk kring harmonier som någon annan inte skulle kunna ha. Och det är så lätt att förbise det där när man har sin timme på musikhögskolan. Man ska hinna med de här grejerna och det är liksom allt som pågår så där. Men att försöka liksom stanna upp och försöka också få studenterna själva att reflektera vad de faktiskt har med sig och hur de kan använda det i kanske sammanhang som de inte ser i första hand. Det får bli de avslutande orden. Boken heter alltså Wind and Wood. Marcus, stort tack för att du kom hit. Tack så jättemycket. Tack.